So put your hearts in the air, put your hearts in deep, put your hearts in the air, put your hearts in deep, put your hearts in the air, put your hearts in deep, put your hearts in the air. Please excuse me if I sound rude. Nu har vi signat 22 länder. Jag har haft en väldigt tur som har fått den chansen. Så att jag släpper min första singel där och sen hoppas jag bara att det går bra. Man skulle ju framförallt vilja slå i England, för att det sägs vara världens svåraste land att slå i. Självklart USA också, men det är så långt bort. Så om man ska börja med Europa så är det England. Jag har aldrig riktigt gjort en sån här plåting innan. När man tänker, ja, mode egentligen. Jag gillar inte mode. Jag brinner mycket för kids. Jag tycker kidsen är det viktigaste i samhället. Därför gör jag mycket sånt överhuvudtaget. Och när man är någon person som faktiskt kan göra någonting åt saken, så tycker jag det känns bra att göra det. Säg till om det går, om jag är dålig. Du måste säga det då. Nej, men om du är dålig så blir du inte klara. Så det är bara bra. Men bra, för när någon säger att jag är dålig, då blir jag extra taggad. Jag har så sjukt höga krav på mig själv, så jag är ofta ganska orolig för att något ska gå fel. Liksom. Överhuvudtaget, vilket jobb jag än gör. Justin Timberlake och Robbie Williams är väl de två artisterna i världen idag som jag ser upp till väldigt mycket. Som performance är de världens bästa artister. Tanken med Erik Sade-grejen och den här plåtningen var att vi ville göra till kalendern ett nytt sätt att visa honom. Thank you.